Hej! Jag heter Anna. Ni kommer nu att få information om fuktskador och hur ni kan på ett enkelt, säkert och ekonomivänligt sätt undvika det. Har du ett problem med hög luftfuktighet? Eller kanske har du upptäckt fuktskador? Många gånger kan fukten äta sig in i stammen under långa perioder innan skadorna upptäcks. Fuktskador är även bland de dyraste typerna av skador för bostadsrättsföreningar samt privata ägare. Därför kan det vara bra med regelbundna fuktmätningar, speciellt i källarområden och bottenvåningar. Förutom att fuktskador leder till stora materiella kostnader kan de även orsaka allergier, astma och andra sjukdomar. Okontrollerad fukt är skadligt för hälsan. Detta är som mest allvarligt för gamla hus och fastigheter där pannorna installeras i källaren. Men moderna värmepannor har blivit mer och mer energieffektiva, vilket innebär att de alstrar mindre och mindre värme runt omkring sig. Även om detta är bra för elkonsumtionen så medför det en svalare miljö i lägre delar av fastigheten. Och det är just värmen från dessa gamla pannor som har kämpat emot fukten i hemlighet under årtionden, men när det försvinner kommer fukten krypandes tillbaka som brev på posten. Nu menar vi inte att man ska gå till gamla värmepannor, usch nej. Men det finns ett säkert och mer ekonomivänligt sätt att hålla fukten borta. Genom avfuktningsprocessen. Men du kanske frågar dig vad avfuktningen innebär? Processen innebär att luft i ett utrymme bearbetas för att avlägsna överbliven fukt. Detta uppnås genom att installera avfuktare för att förbättra ventilationen i utrymmet. Vi på Fuktpatrullen har stor erfarenhet och kan hjälpa er skapa ett hälsosamt klimat inomhus med de rätta åtgärderna. Kontakta oss för kostnadsfri rådgivning. Vi ses!